Hej, nu är det dags att göra en liten video. Det här är, jag köpte Edition Glassbox Black Friday box hade de. Sen kom vi för flera veckor sedan. Ja, nu kommer jag halvvigen upp. Där ska vi ha den ut. Det står Black Friday där. För, de började med det här förra året. Här på Black Friday. Så här ser den ut. Så här kommer det stå om grejerna. Det ser vackert ut. Nummer ett. Ska vi se. Måste vara den här. Ja, Sofia plus My baby Belle, eyeshade, shallow. Så ser den ut. Den blommig lådan. Ska skriva ut paletten. Så. Så står det bakom. Och här är alla färger. Jättefina färger. Jag vet inte om det är det här färger som står där, men ingen aning. Nummer två. Den här biläppalsan. Jag får upp den. Lippen. Just det, paletten kostar 295 kronor. Jag tror att det är originalt, det står inget annat. Jag har ett sådant plast, man får ju inte upp nu. Eller? Mer plast. Snabb plåtburkare. Om jag får upp det. Så. Luktar typ så här lite mintaktigt. Och sen är det mini-talshampo. Den kostar 39 kronor, 50 milliliter. Det är 50 liter, så en sån här liten kostar 39 kronor då. Nummer 4. Sån här. Det är en sån här som man tvättar bort. Packa bort smink med så man kan använda flera gånger. Man får tre stycken sådana. Sen kan man ju antingen tvätta handfat eller tvätta i tvättmaskinen. Tror jag. De visar handtvätt här tror jag. Man ska kunna tvätta i tvättmaskinen också tror jag. Och den kostar 79 kronor. Anta att det här är originallåda. Sen är det sån här tror jag. Ja, det är det. Det är en eyeliner, den kostar 250 kronor. Färgen black. Och märket här, vet inte hur man säger. Ganska liten. Så jag vet inte om det här är originalt. Det står ju inte. Och sen är det väl den här. Tror jag. Eller? Jo, gin. Ja, det är väl en parfym tror jag. Kostar 590 kronor. 30 milliliter. Det här är bara fyra, så det finns större då. Det är ganska gott tror jag. Så ser den ut. Den ploppar. Nummer 7. En primer. Den kostar 379 kronor 50 ml och det här är 50. Som en liten pump där. Och det här märket. Så, och sen är den här.
En cleansing cream är det. Och den kostar 250 kronor. 150 ml och det här är 20. Sen är det en... deodorant antar jag. Ja, man öppnar så tydligen. Den kostar 22,50 kronor. 50 ml. Jag antar att det här är... roll on feel glamorous. 48. Här är den. Och det sista är... en ögonmask som man har runt så här. Och den kostar... den är guldig. Guldögonmask. Kostar 44 kronor. Vet inte om det är originalt. Man får en här i alla fall. Man visar som att det blir som en guldgrej här. Ja, det var allt från denna. Sen så... kunde man köpa en Black Friday med deras skinprodukter. Lite snabbt. Så ser det ut. Vad ser det ut? Det här beställer man på natten så att man har tvungen snabb. Det här är en cleansing, tror jag. 100 ml. Så ser den ut. Och så här är en nattserum. Så ser den ut. Ögonkräm. Så att det är 5 produkter man fick. Och här är en 3-1 moisturizing. 50 ml. De andra var ögon var 15. Natt 50. Och den andra var 100. Men det är ju originalt. Så ser det ut. En hydrating mist, 100 ml. Så ser den ut. Det var tomt. Sen så såg jag medan jag bläddrade, men det här tror jag inte är från Black Friday. Jag kanske har haft tidigare, jag har bara missat. Jag tror att det är en sån här torka smink med eller något. Jag har inte läst så noga, men det är en sån här duk. Köpte två. Väldigt små. De var billiga också. Det var något av de här som jag köpte på mina glasboxpoäng. Det var allt från Black Friday-erbjudanden. Vi har det så bra så hörs vi. Hejdå!